Jag spelar Mary Page Marlowe när hon är 36 år gammal och hon är hos psykologen. Där pratar hon om sina kärleksaffärer. Att hon aldrig, inte en enda gång i hela sitt liv, har haft sex för att hon har känt lust. Och att hon är fruktansvärt bra på att spela sig själv.